1367, vilket tal ska två tredjedelar multipliceras med för att ge talet 3/2? Kan vi kanske lösa den med ekvations lösning, trots att ni har inte gått igenom ekvations lösning just nu. Så två tredjedelar multiplicerar med det talet, kallar det för x, är lika med. Tre halv. Så om jag dividerar båda led, alltså jag dividerar båda led med två tredjedelar, så har jag dividerat med två tredjedelar. Så den här blir ett egentligen. Jag kan väl visa på här till er. Så har vi 3/2. Liter man och sen multiplikation. Så har jag 3/2. Multiplicerar med 3/2. Så har jag, den här är 1. Den är 1, den är 1, den är 1. Så har jag bara x som är 9/4. Ska vi testa? 2/3 multiplicerar med 9/4. Så får jag 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3. Det är för 9. Och den har jag 3 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Det är för 4. Så den här blir 1. Den här blir 1. Så har jag bara 3. Och det gick. Så här ska man multiplicera.